Det, alltså, det måste vara en slags helhet i det, va? Det måste ni förstå själva, en slags helhet. Jag vet inte hur ni har med den biten. Förstår du? Okej, jag ska bli mer pedagog. Du sitter och skiter, va? Mm. Och du sitter där som en helhet och skiter, va? Du ser ut likadan som skiten som du kommer där bak, va? Du ser ut som, ja, du ser ut som avföring helt enkelt. Och tills dess att du lämnar avföringen från dig så är det väl din, va? Sen tar vattnet över. Och tills dess att jag lämnar bilen från mig så är det min. Så att, någonting åt det här hållet helt enkelt. Kan vi hålla det?